Kära stockholmare. Kära vänner. Tack för att ni alla har kommit hit och förgyllat den här dagen. Och inte bara förgyllat för mig, men för alla mina gäster som är här, som kommer från många olika länder. Och det är roligt att kunna visa upp Stockholm när det är som bäst. Och det är ni alla människor och åskådare som har kommit hit. Det är ni som gör det. Det är ni som gör Stockholm. Gratulerar! Och framförallt just idag, den här fantastiska kören som står nedanför mig. Ni är väldigt duktiga. Men jag har iakttagit något, och det är att det är nästan bara kvinnor här nere. Och jag börjar förstå varför. Tack för det, nyligen. Ni är alla tack. Det som ni har gjort här idag och lyft den här dagen. Och sen önskar jag er alla en fortsatt trevlig valborg. Tack! Thank you.